räknekonsten på dansk. Ja, det är inte alldeles enkelt. Tror ni om du klarar dansk bingo? Kanske inte tar i filmen, men det väntar man efter. Det är så här. Först är det ganska enkelt. 1-20 är ungefär som svenskan. Inga märkvärdigheter. Tal efter 20, de bildas genom att entalet sägs först. Så 21 blir alltså 1-20. Och 22 blir då 2-20. Ja, svårare är det inte. Och så är det 30 och 4 och det är ju inte särskilt svårt, eller hur? Upp till 49 är det frid och fröjd. Sen får man skärpa sig lite. 10-tal över 44, det bygger på tjågräkning. Tjåg, det är ju 20 stycken. Och på något sätt så är det som om då blir det lättare att räkna med tjåg än att hålla på och bilda nya namn. Så att om man tittar på, vi börjar titta på 60 och 80. Och det kan ni räkna ut att ja, om man räknar med 20-tal med tjågräkning, då får man ju ta några gånger. Och gånger på danska sins eller heter sins. Om man då tar 3 gånger 20, 3 sins tuve, så blir det 60. Alltså 30 sins tuve. Och 4 gånger 20, 4 sins tuve, det är 80. Men så där långa namn kan man inte ha på saker och ting. Det går inte att förstå ju var och en. Så därför så förkortas det helt enkelt till 30, till 60 och 4. Alltså, det bygger på tjågräkning. Det är 3 gånger 20 och 4 gånger 20 och så förkortar man det och så tar man bara 3 stycken. Sen har vi 50, 70 och 90. Och då, alltså då bygger det dels på tjågräkningen. Men sen bygger det liksom inte på så här tänkandet 1,5. Eller kanske snarare grundtalet minus 1,5. Alltså så här. Halv tres sins tive. Tres sins tive, det är 60. Och sen så halv, det vill säga grundtalet minus en halv. Minus 10 då, en halv 20. Ja, det blir 50. Och då kan ni tänka efter, ja, vad skulle det bli då 70? Ja, det blir förstås halv fjärs sins tive. Och fjärs, det är väl konstigt att det blir det då. Men det har med någon sorts böjning att göra. Okej, halv fjärs sins. Och sen har vi halv fem sins tyve. För fem sins tyve, det skulle ju då bli 100, 5 gånger 20. Ja, nu är det inte riktigt så att 100 är faktiskt 100 på danska också. Men 90, det heter halv fem sins tyve. Och det, när man drar ihop det, tar man tres, halv tres, fyrs, halv fjärs och så har man halv fems. Blev det trassligt nu? Ja, det blir lite trassligt. Men när man väl har börjat vänja sig, och så var det där med entalen och någon först, så det är alltså en och tres och en och fyrs och en och halv fems. Ja, vad blev det nu då? Just det, 91. Och det var det hela.